Naturens palats Sveriges nyfiknaste hus Naturhistoriska riksmuseet Så kallas ibland denna stora majestätiska byggnad där Naturhistoriska riksmuseet har sina samlingar, sin forskning, sina utställningar och kosmonova. Huset var färdigbyggt år 1916. Och När denna film spelas in firas byggnadens hundraårsjubileum. Men varför byggdes den där och då? Mitt under brinnande världskrig i Europa? Och hur gick det till? Samlingarna med djur, växter, mineral och fossil från jordens alla hörn har ständigt växt i antal och växer fortfarande för varje expedition och för varje donation. Därför har museets historia ständigt präglats av trångboddhet. För trots att det är Sveriges största museum, sätter den stora yta som alla utställningar utgör tillsammans, så är trångboddheten något som fortfarande är ett faktum. Föremålen som visas i utställningarna är bara en mindre del av de 10 miljoner föremål i vetenskapliga samlingar som finns i arkiven, tillgängliga för forskare. Det hela började en gång för länge sedan. Kungliga Vetenskapsakademin beslöt år 1739 att ha en egen naturaliesamling. När skåpet blev fullt flyttade samlingarna till i Lunden. Och ännu mer plats fick man sedan på Stora Nygatan 30 i Gamla stan. Där visades samlingarna för första gången för allmänheten under särskilda öppettider. År 1828 gick flytten till Valingatan, Drottninggatan. Det var också här som samlingarna övergick till statlig egendom och namnet Naturhistoriska riksmuseet började användas. I Europa var trenden att varje land skulle ha sitt eget riksmuseum och Sverige följde naturligtvis denna trend. Men trångboddheten blev snart ett faktum igen. Stora planer gjordes för ett nytt Naturhistoriska riksmuseet. Platsen Frescati valdes. På en kulle stod gården Lund som köptes och revs. Arkitekten Axel Anderberg ritade ett förslag som till slut fick de inblandade att enas om en utformning för det Naturhistoriska riksmuseet. Det blev en kompromiss mellan fristående paviljonger för de olika avdelningarna och ett sammanhängande kamsystem. Det var bara Botanhuset som blev fristående från huvudbyggnaden eftersom professorerna ville ha tydligare oberoende ställning sinsemellan. Bygget tog sex år att bli färdigt. Många entreprenörer var inblandade för att spränga, schakta, gräva, gjuta, mura, snickra, måla och bildhuggare anlitades för att dekorera och utforma alla de statyer som finns utanför och inne i byggnaden. Som flest var 330 man i arbete samtidigt och 50 hästar med kuskar. och En dagslön var en krona. Det rapporterades om olyckor med skadade fötter och händer och en brännskada. Det mest tragiska var arbetare Karlsson som träffades av en lössprängd jordklump i huvudet och förde till lasarettet där han några dagar senare avled. Husets skelett är byggt av armerad betong och det var någonting nytt, men var billigare och redan beprövat i flera europeiska länder. Man ville att huset skulle symbolisera vetenskapens högt ansedda ställning i samhället. De praktfulla tonen förstärkte intrycket ytterligare, men har ingen annan funktion. Arkitekturen har rötter i barocken och en kraftfull geometrisk jugendstil som återspeglar förändringen i byggnadsstil från 1800-tal till 1900-tal. Besökarna tas emot av björnar vid huvudentrén och i trapphuset iakttas de av både ugglan och skalbaggen. Till en nationalsymbol som denna byggnad ville man använda byggnadsmaterial från Sverige. Tegelstenarna är från Helsingborg och deras variation i färg ger ett levande intryck. Totalt användes 713 400 tegelstenar. Och Det svartglaserade takteglet är från Sala. Graniten är från Roslagen och granitsocklarna har krysshamrats för att få sin skråbliga yta som utstrålar handkraft och hantverksskicklighet. 1916 kunde flytten genomföras. Det måste ha varit ett sällsynt skådespel när karavaner med uppstoppade djur lämnade stadens centrum. Flytten gick med häst och vagn eller med specialbyggda lastbilar med öppet flak. När allt stod klart invigdes huset under pompa och ståt. Konungen närvarade och när museet välkomnade de samlade lät det bland annat så här. Museets intendenter står beredda och lyckliga att lotsa till vilken avlägsen brå av jorden som behagas. I början kunde besökarna köpa smörgås och pilsner i posthusets buffé efter den två kilometer långa promenaden från staden. Arbetet kunde sedan återupptas. Den här bilden är från 1916 och visar Sveriges första kvinnliga entomolog, insektspreparatorn Signe Ramberg. Och så här såg de allra första utställningarna ut. Idag förvaltas byggnaden av Statens fastighetsverk och den kommer säkerligen stå kvar i minst 100 år till. Naturhistoriska riksmuseet blickar nu framåt på de kommande hundra åren, alltid lika trångbodda och alltid lika nyfikna.